Regeringen har under mandatperioden genomfört ett antal insatser för att utveckla den svenska hälso och sjukvården till att bli mer modern, jämlik, tillgänglig och effektiv. Vi har faktiskt också resultat på flera områden. Till exempel så överlever fler som drabbas av hjärtinfarkt eller cancer. Och kötiderna inom cancervården har kortats för ett flertal olika diagnoser. framförallt de som har väntat allra längst och vi kan se att regeringens satsning på förlossningsvården nu gör att antalet allvarliga förlossningsskador minskar rejält och att bemanningen i förlossningsvården under de senaste åren också har förstärkts. Kompetensförsörjning och förbättring av personalens villkor har varit en central del i regeringens arbete. Fokus har också legat på att korta väntetiderna inom psykiatrin. Dels för att motverka psykisk ohälsa och dels för att stärka psykiatrin som helhet. Vi är också i full färd med att förverkliga en nationell läkemedelslista. Det är något som kommer bli ett stort kliv framåt för patientsäkerheten. För allra första gången så kommer det då att finnas ett samlat register över en patients förskrivna läkemedel och information kommer bättre att kunna delas mellan hälso och sjukvård, apotek och patienter. Samtidigt har regeringen uppmärksammat strukturproblem i svensk sjukvård. Det handlar bland annat om att vården behöver komma närmare människor. Men också om att vi behöver bli mycket bättre på att nyttja digitaliseringens alla fantastiska möjligheter i vården. Vilka utmaningar återstår då att lösa? Vården behöver bli mer person och patientcentrerad och utgå ifrån den enskildes förutsättningar på ett tydligare sätt. Både när det gäller arbetssätt och organisation. Från regeringens sida så beslutade vi nyligen att inrätta ett patientråd som är ett tydligt steg åt det här hållet.